Skulle Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 7. Stockholm'da. Stockholm'da bildiğiniz üzere Konya Spor diye futbol takımımız var. Bugün de bu kulübün sinirlik planlamasını yapacağız. Size şöyle küçük bir video hazırlamak istedim. Jag ska Minna vår tränare som gick bort i covid under våren. Han var inte bara i föreningen utan vi var klasskamrater, vi var grannar, vi var kompisar. Sen har vi märkt Likadant där. Spelare i A-laget, ungdomslaget, som gick hastigt bort. Sen har vi under, lika där. Så jag vill minnas dem i den här stunden. Det är en del av Konjaspor, från vaggan till graven. Ni ser tabellen här. Skulle vi gå till kval så skulle vi ta kvalet. För vi har den vi hade, det var tävlingsspelare. Kort info om föreningen. Jag tror att de flesta känner till 1989 fick jag 600 medlemmar. Verksamhet i Alby. Mm. Vi jobbar mycket med barn och ungdomslag, flicklag och A-lag, som Hassan nämnde. Vi har även basketlag för flickor. Eh, så vi var kanske uppe på 60 band där jag och Mohammed började som tränare. Sen på den här bilden så ser ni vi även tog hjälp från Yassin och Kasper. Men nu har vi tagit in två andra, mm. på, på ungdomar yngre än oss. Eh, Bilal och Ali, som även spelar i Kungälvsborg 06, så hjälper oss just Nya intag måste vara antingen på samma nivå eller en nivå som höjer oss. Vi märker att sänker vi nivån med spelare så tappar vi intresset av de andra barnen som kanske har spelat längre, som kanske är lite engagerade. För att det blir stora nivåskillnader i laget. Generellt kan man säga att vi vann serien. Det var ett bra år. Vi fick tillbaka en spelare som växte upp i laget. Kom tillbaka i år. Nu är vi på möte i Konyasporan. Det är i år. Vi har fått in många spelare. Vi kommer återkomma till spelarutbildningsplanen. Ja, jättebra, vi har fått med oss väldigt många bra punkter. Det här är vår verksamhet, det är det vi försöker poängtera till kommunen också. Vi är inte någon liten fotbollsklubb bara i avbud, utan det är mycket mm. mer än så. Seriebeskrivning, domarutbildning. Idrottsskador. Folkhälsoparken. den första Folkhälsoparken. Nu vill vi se vart jag har fått de här. Äh, en turnering mellan skolorna. Och Tumba, Riksia, Sveriges Radio, Biblioteket. Äh, turnering uppe i Avbyberg. Äh, Eksjö kommun på besök. Äh, OS-simmerskan Gabriella. Fagunder på bussen, prinsessan Sofia på bussen. Allt det här är Aby, Turan kommer till Hallunda. Mm. Alexander Östlund, gamla landslagsbacken.